Hej, det här var Johan på Mediapoolen och jag tänkte visa hur man kan skapa ett quiz med tjänsten Kahoot. Kahoot är en tjänst som gör att dina quiz och frågeformulär och andra aktiviteter blir lite gamifierade. Man får ljud, musik och poäng och eleverna svarar ifrån sin dator eller surfplatta eller egna telefon. Och sen på slutet så kan man få ut resultaten av det som har blivit. Så först så går vi till kahoot.com och om man inte har ett konto så tar man sign up och om man har ett konto så tar man login. Kahoot har så att man kan logga in med sitt Google-konto eller sitt Microsoft-konto om man vill. Så där. Första gången man kommer in i på sitt Kahoot-konto så kommer man till den här Discover-fliken. Ni ser det står Discover där uppe. Här kan man se Kahoots som andra har gjort i olika områden. Det mesta är ju på engelska. Men jag tror att det finns en hel del på svenska också om man söker lite. Vill man se de Kahoots man har gjort själv sedan innan när ni har hållit på ett tag så finns det en flik som heter Kahoots. Vill ni komma åt rapporterna, hur det har gått för de som har deltagit i era Kahoots så hittar ni dem under Reports. Och när ni vill skapa en ny så klickar ni på Create. Så vi börjar med Create. Idag tänkte jag visa quiz. Jag kommer att göra filmer om de andra sen också. Men jag tänkte vi börjar med quiz. Klickar på quiz-knappen. Sen väljer jag en titel. Och jag tänkte göra ett litet kort quiz i kemi. Så vi döper den till grund. Oj. Ämnen. Test. Sen behöver man lägga till en beskrivning och titel och beskrivning och vem questet är, quizet är gjort för. Det är sådana fält som man måste fylla i. Ett kort test quiz. Och det här är för skolan. Här kan vi välja språk och då väljer vi svenska. Och om det ska vara synligt, jag sätter det för bara mig eftersom detta bara är ett test. Sen om man vill tala om vart man har hittat resurser så kan man skriva det här. Vill man ha en introduktionsfilm så finns det som man kan embedda en film från YouTube. Jag kan även lägga till foton som visar. Har jag egna foton på datorn kan jag ladda upp dem där. Annars kan vi prova att söka i bildbiblioteket. Och vad ska vi ta? Ska vi ta Science and Technology kanske har en bra bild. Vi kan ta den där kanske. Jag väljer bara en här rakt upp och ner. Okej, nu är det dags för första frågan. Så klickar jag på OK Go uppe till höger. Och här kan jag lägga till mina frågor. Så vi börjar med fråga 1. Vad är det för fråga då? Vilket grundämne har förkortningen C? Sen får jag lite alternativ här. Jag kan välja hur lång tid eleverna ska få på sig för att svara. Och om frågan ska vara värd poäng eller inte. Sen skriver jag i svaren här. Call. Och call är ju rätt svar. Så då kryssar jag i den här rutan där. Att det är den som är rätt alternativ. Sen måste man ha minst två alternativ. Så answer 1 och answer 2 är required. Kalifornium. Klor. Eller. Kopernikus. Återigen, här kan man om man vill skriva varifrån man har fått sina svar. Ladda upp bilder. Och här tänkte jag faktiskt lägga till en YouTube-film. Och då har jag den här. Så att jag klickar på dela. Och kopierar länken. Klistrar in den där. Sen kan jag välja när
YouTube-klippet ska börja så spelas och när det ska sluta spelas. Så att vi kör väl 10 sekunder där. Klickar på add och nu finns den här YouTube-filmen där. Så, första frågan avklarad. Då klickar jag på next. Och så ser jag de frågor jag har gjort hittills. Och nu tänkte jag att jag ska göra några frågor. Och snabbspola förbi dem. Skulle jag vilja kan jag även importera frågor om jag har förberett dem i ett spreadsheet eller ett Excel-ark. Nu glömde jag att kryssa i vilket som var rätt svar och fick en varning innan jag kunde gå vidare. Så där. Då är jag färdig med mitt quiz och jag väljer att ta spara. Sen så kan jag gå in och ändra på det. Jag kan förhandsgranska det eller spela det. Jag tänkte vi hoppar in och spelar det med en gång. Då kan man spela antingen 1-1 eller som lag. Jag väljer det klassiska att alla får spela för sig själva. Nu då så behöver jag ha några tävlande här. Och för att komma in till just mitt quiz så går jag in på webbadressen kahoot.it, precis som det står här. Eller använder Kahoot-appen. Så går man till kahoot.com så kommer man till sidan där man kan göra Kahoots. Och går man till kahoot.it så kan man spela spelet. Nu slår jag in det här lösenordet då. 12.44.03. Klickar på enter. Sen får jag välja ett smeknamn. Och här är det ju jättebra om eleverna väljer namn som du känner till. Antingen sina egna förnamn eller ett smeknamn som du känner till. Annars är det svårt när man kollar på resultaten och ser vad eleverna har klarat och inte klarat och så vidare. Skriver in Johan. Och okej. Och så dyker jag upp här i spelet. Är det så att någon har ett dumt smeknamn som eller skojar så kan man ta bort den spelaren. Nu tänkte jag vi kör igång så jag klickar på start. Och då får man först se vad quizet kommer handla om här. Och så får jag frågan och sen när man har hunnit läsa frågan så kan jag välja att svara. Och jag får även upp den här filmen som jag la in. Vi svarar sådär och jag fick rätt svar och lite poäng. Samtidigt som jag får se vad eleverna har svarat här. Nu klickar vi på nästa. Och då ser man vem det är som leder. Och just nu är det bara jag som spelar så att ensam till toppen. Vad är valenselektroner? Och skulle det vara så att jag svarar fel nu så får jag genast återkoppling. Och jag ser även här vilket svar som var rätt på frågan. Kör vi sista frågan här. Vad kallas systemet som grundämnena är indelade i? Ja, svarar väl rätt här då. Så där. Och när jag klickar på nästa här nu. Så får jag upp vem som är vinnare. Tvåa och trea. Och den som spelar får också upp hur det har gått för spelaren. Sen kan jag klicka på Get Results. Och då får jag se resultaten. Och kan även spara ner dem. Den som gör quizet får lämna lite feedback så den får bestämma hur många stjärnor den vill skicka in, om det är ett bra quiz eller inte, om man lärde sig någonting, om man rekommenderade och hur man känner sig efter quizet. Och det här kommer att komma upp i resultatet sen. Så kan det se ut när man testar att göra ett Kahoot quiz. Jag hoppas ni tycker att det här är användbart och jag önskar er en bra dag.